Hey alle og velkommen til Epic Minigames, games. Yes, minigames starter om 5 sekunder. For at se om det går lige bra som før, gange jeg satte spillet der. Jeg ved ikke om jeg fortfarande har mine levels. Ja, level 3. Jeg har spillet, jeg har vundet 10 gange. Den har spillet før gange. Det er den senere igen. Så nu må jeg håbe, at jeg gør det bra den her gange. Oj, vi er jo synkroniseret, det er jo... Jeg skal op her hjemme også. Stubbanna. Här är vi inne bara, där satt ni. Där kan man sen blå. Är det fler blå här borta? Det ska vi nästan kolla. Där var en. Red team wins, yay! Vi vann! Har de satt mig på 11 vinster? Det er så dårligt, hvad bliver næste minigame? Om 7 sekunder, 6. 7-6 minigame. Kan det. Current minigame. Round race. Jeg giver sig det et race med noget rundt. Men jeg ved det ikke rigtigt. Den har jeg endnu prøvet, den er ny. Og lad os i hvert fald komme op. Lad os komme op på 20 venstre. Det er planen. Whee! Jeg ser inget. Ah, der dog jeg. Ah, jeg kom tilbage. Jeg tror, jeg leder. Jo. Vi vann. Yay. Title til minigamer. Står det nogenstans her, minigamer. Jeg kommer op på level 4. Se, der er ingen andre går tilbage. Jeg er den eneste som vann. Det er jo super. 290. Ingen her, jeg kan købe. Jeg kan købe en lille piggy bank. Anker mig fast, den er. Men, fæl knap. Det er den der, vi trykker på. One only path. Jeg giller hende sådan nogen. Jag tar chansen. Undra med det. Förlorat. Jag spelar upp i vattnet. Kylen i. Så ingen kan se att det är faktiskt inte vatten. Det är min tårar. För jag gråter så mycket. Kan vi... Vad rutsar ni här? Wiii! Blopp! Ja, tak. Jeg troede bare, jeg skulle ligge under vatten. Næste minigame kan være en kongru. Jeg har ingen aning om, hvad det går ud på. Det er så roligt med det her. Der er så mange minigames, man har ingen aning om alle mapsen. Og så kan man jo lære sig. Aha. Obstacle will start coming down the curve and in 5 seconds. Avoid being pushed into the... Okay. Det er det godt på. Okay.
så simpelt. Oh, nej, det var ju inte. Oh, då börjar det bli svårare också. Det går snabbare. Golvet går snabbare. Då tappar jag lite mera. Här var det. Jag vill ändra mig. Jag vill inte. 5 sekunder till. 3. 2. Ja, vann igen. Ja, vi var många som vann. Men jag vann också. Jag är gärna också vinna bara så länge jag vinner. Så nu är vi på 13 vinster. Det går ju framåt det här, Bobby Björns. Jag vet inte vad jag ska kalla jag. Jag tror jag håller mig till Bobby Björn. För de hoppar upp och ner och hider dit. Helt för törn när de tar sin törn. Så den är en Bobby Björn. Ja! Kom så. Bam bam. Okej. Okej. Jag har ingen aning om vad det går ut på. Det går ut på. Indra mig, indra mig, indra mig. Bak för bomben. Bak för bomben. Oh, där försvann en i alla fall. Åh, till andra hörnet. Bak med dig. Där dör jag. Nej! Denna gång var en stor förlorare istället. Nu vet jag vad spelet går ut på, minst. Nästa gång det kommer. Vi är fortfarande på 13 vinster. Vi manglar fortfarande 7. Ja, jag vet inte när den här streamingen slutar. Eller, ja. Det är inte när jag kommer på 20 eller när Filip vaknar. Han lägger sig över just nu. Därför ska jag... Nej, han sover fortfarande. Det är upp till honom. Just nu har vi streamat i 7,5 minuter. Pengar. Jag har 300. Effekt. Är det en blå? Är det en brymmen som jag har? Jag har 300. Nej. Gear. Okej. Det är också nog gear jag kan köpa. Tacos. Jag älskar tacos. Jag älskar pizza mer. Kaka gillar också. Vad är nästa? Det är Solo Swordsman. Så jag gissar jag ensam med ett svärd. Ja, det går ut på överleva. Det var inte så svär att gissa. Får vi se. Var mitt svärd? Får jag eget svärd till början eller ska jag hitta ett svärd? One player will... one player will give an assault. Ja, nu ska jag bara gömma mig. Så ni inte hittar mig. Nej, hon är efter mig! Nej, hon fick mig! Itch! Okej. Jag har fortfarande bara 3 vinster idag. Det är dåligt. Det kan hända att jag slutar så jag tog Steams istället. Jag tror det hade varit bättre, okej. Jag spelar säkert många yngre och så tänkte jag, min erfarenhet, den tar dem ju lätt som en plätt. Lad os se, om der er nogen, som får overlever. 15 sekunder kvar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jeg vil gerne have en hat. Hun vandt også. Okay. Vi får en hat. Jeg vil have en hat. Er det en hat? Nej. Jeg har en hat. Det var den billigste hat. Jag kan inte behöva ändra, det tror jag människa. Vad kan han hatt? Jag tror inte jag kan använda en sköldpatta som hatt. Plattform Peril, jag tror det går ut på att springa framåt.
Vad fan jag? Är det mig som kontrollerar? Hur gör jag det? Game is not the control panel. Ja, där då in. Då går vi efter kylen såklart. Ingen kvar. Ja, då hinner som domare förra gången. Hinner vilja här bort. Här är de två. 29 sekunder kvar. Där fick jag henne. Gaming dad to the win. Yes, yeah, dabbit. Det är en soft day, jag kommer att se det. Jag vet mina barn sitter bara och kollar på det och tänker, nej, vad gör du pappa? Deras pappa är en tönt. Kolla sista soldat eller something. Jag ser hur det kommer gå. Nu är vi på 4 vinster idag. Älgärd 14. Nu vet inte om det är bakvinst. Mm. Ja, det ska vara söndag 14. Ah, det är svårt. 14. Ah, nu ska jag inspela igen. Okej. Okay. Vi ska inte bli ramda dem. Så får vi se hur det kommer gå det här. Jag vet inte vad han vill ha för mig. Hej, är det en som lever? Yay! Du kan inte fånga mig, na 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 na. Hur långt ska jag leva? Precis. Aha, jag fick dig. Undskyld, förlåt. Vad är det meningen? Jag vill inte göra dig ledsen. Nu vaknar min pojk också, så det här blir sista banan. Så har jag tur så kommer det upp på 5 vinster. Det är lite som Super Mario. Det här bort. Dum. Slask. Sorry. Ja, skit där borta. Det gör inget. Hopps. Det går ju bra det här. Nu blir det Let's Dance. Jeg kan kun ramme en af dine tjenter, jeg er ledsen. Jeg vandt! Gaming dad to the win! Ha! Got you! Woop. Tak så mycket for at I så denne videoen. Gilla, dela, subscribe. Og til de två nye jeg så, som har subscribet. Awesome. Og som altid. Hej då!